Att vi ska fundera lite över vår framtid i staden, Helsingborgs framtid. Vi kan liksom tänka oss att vi har en dröm om hur vi vill att den ska bli. Och att vi tänder ljus liksom för att förverkliga den här drömmen. Den största skillnaden mellan årets ljusfestival Drömljus och dess föregångare är att många fler är med på tåget i år. Fastighetsägare i kyrkor och frivillighetsorganisationer samlas för att hjälpa till att göra Helsingborg till ett ljusets stad under en vecka. Och som startskott mot Vision 2035 så ska hela evenemanget dessutom vara miljömärkt, trots alla lampor. Ja, det är ju så att vi släcker, dels är det så att vi släcker ner väldigt mycket när vi samtidigt tänder upp, så det blir ju ungefär samma så att säga. Men sen har vi fått 40 kriterier från Håll Sverige Rent-organisationen som vi ska arbeta för att uppnå. Och det är ju allt från minsta lilla, vilket diskmedel vi använder på de olika ställena där vi serverar kaffe och så vidare. Att vi inte använder en massa papper och gör program i onödan, utan att vi lägger ut på nätet. Och att vi utbildar alla som jobbar med och samarbetspartners och sånt där i miljöfrågor. Mycket av ljuset kommer att riktas mot söder med GA-kyrkan i speciellt fokus, eller ljus. Något som projektledaren tycker är extra viktigt. Ja, dels så bor jag där. Och dels så tycker jag att vår stad behöver söder. För att norr är ju som norr är och gamla stan är som det är. Och söder är någonting annat. Det finns ett värde här. Det finns andra sorters människor här. Det finns studenter här. Det finns unga, alla möjliga sorter. Och det är en väldigt levande del av staden egentligen. Den har en potential att få en egen identitet. Och det tycker jag är viktigt.